vad gör du? Pappa är trött, mamma är trött. Vi ser hennes namn, hon tog emot oss med sin öppna famn. Ja, du har rätt, det är verkligen sticksigt. Vilken kul! Det är faktiskt inte du som bestämmer här. Du! Va? Fråga om du får komma in i en cloud. Det var jag! Det var jag! Sa du det till allihopa nu? Ja, ja! Har du förstått? Tack ska du ha! Kärlek till din mamma och er familj. Har ni samtidigt era barn? Så att ni är alla välkomna tillbaka.